Jag ska visa att det här går att skriva som det där. Så vi får börja att manipulera lite grann med det här. Jag skriver om det. Jag hade här då 2x dividerat med 3 i kvadrat plus x genom 2 i kvadrat. Sådär. Okej, det jag får göra här då, det är att plocka in den här upphöjt till 2:an i täljare och nämnare var för sig enligt potenslag, som säger att har jag ett rationellt uttryck så här upphöjt till någon exponent, så kan jag upphöja täljaren och nämnaren var för sig. Så jag får alltså 2x i inom parentes i kvadrat delat med 3 upphöjt till 2 som är 9. Och så sen får jag x upphöjt till 2 här delat med 2 upphöjt till 2 som är 4. Och nu tar jag och multiplicerar in den här 2:an och försöker samtidigt göra det här liknämnigt. Men vi kan ta det där steget först så vi inte behöver göra alla steg på en gång. 4x i kvadrat delat med 9 plus x i kvadrat delat med 4. För att göra det här liknämnigt så får jag fundera här då. 4 multiplicerat med någonting ska bli samma sak som 9 multiplicerat med någonting annat. Och då ser jag här om jag tar 9 gånger 2 så får jag 18. Men jag kan inte multiplicera 4 med någonting för att få 18. 3 gånger 9, 27. 4 gånger någonting kan inte bli 27. Då har vi 4 gånger 9. 4 gånger 9, det är 36. 36. Och vad har vi här då? 4 gånger 9, det blir 36. Så här så multiplicerar vi med 9. Jag förlänger alltså med 9 här. Och förlåt, jag förlänger det med 4. Nu håller jag på att vimsa till det här. 4 gånger 9, 36. Förlänger med 4 där. Det är här jag ska förlänga med 9. Så, sorry. Då får jag 4 gånger 4. Det är lika med 16 stycken x i kvadrat delat med 4 gånger 9. 4 gånger 9 det är 36 plus 9 gånger x i kvadrat delat med 36. Sådär. 16 plus 9 det är 25 x i kvadrat delat med 36. Talet 25, det är detsamma som 5 i kvadrat. Så jag kan skriva det här som 5 i kvadrat, x i kvadrat, delat med 36. Det kan jag skriva som 6 i kvadrat. Och då har jag 5 i kvadrat multiplicerat med x i kvadrat. Det här kan jag skriva som 5x i kvadrat, delat med 6 i kvadrat. Och har jag någonting här i kvadrat, delat med någonting här i kvadrat, så kan jag skriva det här som 5x genom 6 inom parentes i kvadrat. Sådär.